där då. Idag ska vi göra en backflip-video när man lär sig att göra backflip. Eller en typ en backflip. Daddas backflip. Ja, min backflip. Först så kan man börja med bakåt kullerbytta, som i förra videon. Fast då gjorde man ju en framåt kullerbytta. Och sen kan man av det. Och sen så kan man... Titta på det. Sen så kan man bara... bakåt kullerbytta och landa på fötter. Känner man att man klarar av det så kan man fortsätta. Nästa trix. Landa på rygg och försöka komma upp igen. Sista steget. Då kan man göra... en Leos bakåtvolt. Bam! Där har ni det! Yeah! De här lär sig inte av det tricket. Nej. Det finns ju en annan video. Hur man gör en sidovolt då? Ja, det kan ju visa nu. Alltså, ja, jag har ju på en gång när man ändå håller på. Då ska man bara göra en vanlig sidovolt. Fast det är inte sådär, det var en typ mer konstig. Fast det är lättare att göra från hög höjd, tycker jag. Ja. Så. Första tricket är typ att göra så. Eller typ träna på att hjula typ. Ja, typ så här. Ja. Sen nästa trick kan man vara man hoppar på och landar på ryggen. Man hoppar typ på sidan och sen landar man på fötter. Sen så kan man ju prova göra en vanlig side flip. Och då till slut om man hoppar från höjd så blir det så här. Ja, ungefär sådär. Nu ska jag visa. Sådana där sidefricks gör inte jag. Jag gör men jag gör sådana här! Men jag gör liksom så här! Men vad fan, du tar typ ihop dina ben, typ så här. Nej, kanske inte så, men typ, du tar ihop dina ben. Ja, du tar liksom ut dina ben så här. Ah! Nej, inte så. Inte riktigt så. Typ så här. Alltså, Leo, du gör med gluttering, men inte med. Va? Du gör med gluttering. Ja. Jag vill cowboy. Jag tycker att det är jag cowboy gruppering. Men det är för att jag kan göra en helt cowboy gruppering. Cowboy, okej. Men det är för att jag kan göra en helt... Jag ska göra min liksom egen lilla style på frontflip. Minus. Så här. Alltså där hoppar man... Där hoppar man... På YouTube. Där hoppar man på fötterna. Så bara... Bang! Bang! Så man gör så här. Man tar typ en. Och så bara pang. Det är tjockan. Pang! Ska vi visa? Mer. Nej. Alltså jag är inte jättebra på den. Jag har bara vunnit 26 gånger. Men vad fan? Jag har bara vunnit 2 gånger. Watch out nu! Eller så är det 27 gånger. På liksom vår gemensamma kanal har vi aldrig gjort en Fortnite-video. Okej, då säger vi hej då. Va? Hej då. Hej då.